Nej, Men jag är de där, jag är de där, jag är de där, jag är de där. Lite godost, en macka, smör. Men varsågod där. Du är så duktig på det. Ja, faktiskt, du har en jävla teknik måste jag erkänna. Jag blir bara jävligt folk. Ja, jävligt kul att se. Verkligen. Riktigt roligt. Du har inga kommentarer att säga liksom för det här kritiken. Var det här Nej. Du har kört. Fuck. Bort kameran. Stäng av den. Bort stäng av den. Stäng av den där. Stäng av den där. Resorb, it's good for you. Because otherwise you die. Nu är det dags för Nisse Beach. Ja, det är bra. Ska vi göra en hälsning till Nisse? För att vi åker till hans strand men inte han är med. Nisse, nej, han ska inte med. Hur känns det då? Är musiken så gott? Ah, det är copyright, det är copyright. Otäck. Oh, vi kan ride. Det är inte så nära. Skrämma skit i dem. Nej, de är inte synd om dem. Här är vi utsikterna senast. 20, 2,5. Basen är vet att det här kan gå mycket. Ska vi ge på lite? Nej, det är bara... Vi kan försvinna från sjögräset. Åh, den där var tung. Ja, nej. Åh, den där gjorde. Vad fan, det är så jävla ont. Nej, nu är det bara, ta den. Ta den, ett, ta den. Man, det är sötvatten här också. Nej. Jo. Prova! Han fick på det. Jag var inte sötvatten här. Jag var tvungen att testa. Jag litar ju på dig, Tölle. Ja, fan. Enkan kommer här. Enkan. Han bottnar med den här också. Fan, man kommer respekt alltså. Vad sa du, Martin? Kör på den. En till bara. Oj! Du känns som ett tåg. Bira, bira, bira. Bira, bira. Fuck. Limonada, mango. Not for me. Maybe for Enkan. Enkan not. I made the paper, but I drive. Yes. Bank i skam. Bank i skam. Jag blir bankad i skam. Jag kommer, han kommer att banka. Ska sälja öl och så blir jag bankad i huvudet. Alltså. Två bank i skam. En, två, bank. Kompa, han jobbar på brännaren. Alltså. Jag ser här Martin. Vad har vi att jobba med? Det här är en daiquiri. Jag fick välja sin egen frukt, vet du. Den är så här lite frozen. Okay. Jag valde passionsfrukt på den. Gott. Det var inte så sagt den här. Lite svag tycker jag. Lägg av, den är gott. Hälla ner lite eget. Det är gott. Nej. Vad är det? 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 God dag, på här. Här sitter vi. Ja, här sitter vi. Ja, jag har. Det är som is. Så vackert, blått, glaciär. Ja, business. Business. Hej. Hej. Jävla varmlurigt.
det här. Jag gör det för konsten. Jag gör det för konsten. Ah. Åh. Det har sagt om en vecka. Now you're feeling better. I remember I spoke to you. But we need to think, so it's fine. We have your contact, so. Yeah. Don't forget, guys. That reminds me, where are you from? Sweden. Sweden. So, yes. Actually, you are not really typical Sweden. Actually, so are you. Yeah. All right. So, first, I suggest to go Wednesday, Thursday, Friday. I mean, after Wednesday. Yeah, we can think about because it. Because you're still white. And because it's after 3:30. When it's not too hot. Yeah. Okay. No, we already have one. We don't need it. So, I'm every day on the beach. Yeah. I am a man. Yeah. I have my lashes by your office. I'm never the only bike from here. Oh my, jag känner av honom. Jävla parasit. Han har varit på oss redan. Hej Tampa. Volleyball time. Ja, passar det. Passar du mig? Ja, oh, sweet. Volleyball session. Pass me. Jävlar, vad är det här då? Du tappar en doja. Fuck! Den landade till rätt håll. Ah, vad varmt det var. Här är bra fotarbete. Ja, gubbar. Let's go guys. Ja, vad händer då boys? Vi spelar volleyboll med Ren och snubben. Det var ju lätt vinst i sögar. Nej, käften. Enkan, din prestation? Jag var jävla bra på axelbollar. Axel. Det gjorde snoront med min jävla bränna. Ja, pippa. Nej, det var lite tryhard där alltså. Ja, det var de där står ju och lökar vid volleybollbanan. Vi var ju riktigt ruttna. Vi ville ju bara chilla liksom. Nej. Jo, det var skitduktigt. Ja, nu blir det dags för dopp efter volleyboll. Ja. Ah. Let's go. Du är tillbaka från stranden. Ja. Alla är helt utmattade. Mamma fan. Måste jag vinna? Ja. Vi blir fästa på. Ja, vad händer nu nästa då? Näst upp vila. Näst upp. Ja, men vi gör oss redo lite här för Aya Napa, vet du. Titta första kväll. Så här ligger det till. Nej, du säger, vad händer? Så här ligger det till alltså. Vi ska till Aya Napa.
Martin, Martin, vänta, jag skickar över kameran till Martin. Nej, pappa, vad ska vi göra nu? Vi ska festa. Bra, Tompa, fortsätt. Om 2 timmar. Den blev, varför blev kameran svart för? Ja, men det är den filmen då. Okej, okay, ja, fortsätt då. Immersion. Det är det. Vandrar runt i bargatan. Ja, Martin, helt ärligt nu. Så här gör vi. Jag vet inte fan hur den här vinkeln blir. Alltså, men, vad är klockan nu? Alltså, 8 klockan kanske? Är så mycket som 20 över 8 ja. I Cypern. Alltså. Kommer jag från stranden då, drängt sig också sand. Ja, så nu... Här har vi läkare nummer 1. Men hon käften när hon pratar. Gräfta. Nej, men vad fan. Så här, vi har kommit hem från stranden nu och alla duschar, vi håller på att softa liksom. Fixa lite energi till klubben som vi ska ut till ikväll, Ayia Napa. Ja. Det kanske blir lite sprithandel innan kanske. Klubben i Ayia Napa. Bedrock. Eller vi kommer antagligen upp på en jävla massa klubbar. Grejs. Men vi kör om. Ja, i alla fall, vi ska till Ayia Napa nu, vi har softa liksom, duscha och sådär. Så ja, det är det vi, de planerna vi har för ikväll helt enkelt. We did it! We did it! We did it! Yeah! Det här kommer bli bra, vet du. 12 seconds later. Ni har ingenting på er. Ni har inget på er. Jag har aldrig sett en människa dricka så kan här. Skål! Och Törnes tur, det var Törnes tur att dricka upp sin grogg. Det var Törnes tur att dricka upp sin grogg. Ja, men det var duktigt gjort, det var riktigt duktigt gjort. Han spottar igen. One eternity later. Ja, men vad fan. Sug. Bra form nya shortsen, vet du. Första gången jag använder dem. Hello darkness my old friend. Skål på den. Den här listan heter Throwback Party. Den här var ju igår, idag. Den här var också annars. Det var gott. Det var gott. Det var bra. Ja, men det där var gott.